Hur mycket tjänar du? Hur mycket tjänar du? Men sluta! Jag tröttnar skitleken. Är du hugg i huvudet? Fy fan! Jävla SVT! När och vilket var ditt senaste brott? Vilket var ditt senaste brott? Alltså, det lever ju. Sämsta bidraget i förra deltävlingen. Jag kände att det var konstigt i magen. Jag vaknade upp och var så, jag mådde jättebra. Är du hugg i huvudet, Suba?